Trond Vatnamar, de vinner 2-8 i Strømnes i dag. En oppåbord sier? Det kan kanskje diskuteres. Jeg halte vi gjør det som vi skulle, og så halte tatt her rett, og oppåbord. Her har vi sikkert flere målmålinger, vet. Men det var ikke en gang. Vi tar faktisk omkring flere chanser. Sikkert alltid at Beilin kom fra Vatnamar og Janleidje og ble glede, men vi drar også det langt strøy. Oppåbord litt, det vet ikke, vi har så trøst i. Du säger att de gör det som du skulle. Det har 2 år, du har några föraliga björgingar. Du har under en stor press i ösne. Borde ju akkurat ha en chans att skita. Jo, men nu har det chef vanligt när går alla bara så där. Nej, det var inte. Det är ankter där man där och inte och det hade nog ena försvar så hade jag skott och gräsen så det kanske skora, men inte det. Nastystren han är ösn i motor i bestämmen har vi mycket där. Har det lyckas som ett psykologiskt övertag nu eller hur ser det? Nej, slett rose. Nu lägger det här Roman för öppna stjärntallarna och tycker alltid allt så att här som är Roman och allt som det allt vi är smart vi rör bara hålla undan vi är ju här vi en jobb där och börja spela komma upp att det och tar bara så är på och det är grej för att tälla det snä. Nu har vi näkt oss om det omstäva och man kan inte att blåa via oss om man. Det så är ju som att och sätta lysen i hatten i 17 så det kanske 2 år åter och skifta omkring alla bara ut vi omkring mer väldigt kända spelare. Vad det något att huxa om? Jag ska inte lukka att det är stört av bunchen men jag huxar så inte om det. Nej, det hade inte. Allt vi tog den snö skulle vinna och ta gör så mycket där och vi får sånt inför vinna den snö så det löter men det var inte. Kan gå vara också så. Kan gå omkring smass något det så. Det var inte. Och nu är det så vi att det är nästan vi att det är som blir stolt av det och vi narska som linje framför. Ja, det är alltid stolt att vara toppen och vi det alltså avgör det vara och ta skulle det så vara. Men en börja nu. Det är länge vara efter än och det är längt efter mal chock.